Välkomna tillbaka. Ja, nästa torsdag, den 18 februari skulle en av våra största artister fylla 60 år. Och Vi har klippt ihop en liten hyllning redan i förväg. Här är den. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet Men det är på dig Det handlar alltså om Ted Gärdestad som alltså skulle fylla 60 år den 18 februari. Och jag sitter här med Teds bror Kenneth. Välkommen mm. hit! Tack så mycket. Hur känns det att höra alla de här. Ja, det är lite sentimentalt. Ja. Men också, alltså, jag blir både ledsen och glad. Ja, för <går> Det är melankoli. Ja, det är det. Den går i mål på något sätt fast det är både du och moll. Ja, det var väl en av det som livet var för, för Ted, kan man Jaha. också säga. Och man ska väl säga då att det är ju hans fantastiska röst som man aldrig tar fel på. Det är som ett fingeravtryck nästan. Mm. Och hans musik, men det är dina texter. Ja, det är mina texter. För ni levde så väldigt tätt tillsammans när ni gjorde det här. Ja. Och alltså, vi, vi jobbade ju ihop på det sättet, men musiken kom alltid först. Mm. Och det var Ted som liksom ropade ner mig till studion, eller var vi nu var, liksom, och bad mig lyssna. Mm. Och så spelade han upp då det han hade, antingen var jag med, med gitarren eller så då, på flygen. Mm. Men dina texter är ju också helt fantastiska. Ja. De har ju också blivit minst lika legendariska som både Teds musik och röst. Ja, tack. Alltså, en bra melodi inspirerar till en bra text. Mm. Du, om vi går väldigt långt tillbaka så växte ni upp i en familj när ni var tre syskon. Det ja. fanns en med. Egentligen var det en idrottsfamilj. Ja. Och I den där idrottsfamiljen så föddes det ett sladdbarn. Ja, det blev åtta år mellan Ted och mig. Då. Ja. Här är familjen, och jag tror vi har rörliga bilder också när Ted var liten. Och det är en väldigt liten älskad pojke. Det ser man direkt. <laughs> ja. som var hela familjens kelgris. <laughs> Absolut. Och Det ser man ju här. Det är också intressant att se... Det här är en liten bebis, men väldigt tidigt egentligen, så egentligen förstod man att han var musikalisk. Ja, han kom, vi gick på dagis, hela familjen, alltså, vi barn då, hade gått på dagis. Och eh, han kom hem med liksom, lite sångövningar och mm. han hade en liten låt som handlade om skåningar. Mm. Du skåning, du skåning, imorgon morgon ska du äta gröt och doppa den i honing så blir du tjock och fet. -la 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 puff -la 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 puff och så vidare. Och då var han bara ja, var han ju, fem, han ju, fem ja, sex år? Från, ja, ungefär. Han var knappt spelbar. <laughs> nej man kanske var fyra, ja. tre, fyra år. Och så fick han ett, dra, ett dragspel. Då var han sex var år, man, år. Då, år då, år år år. Och då ja. såg man verkligen att det här är en begåvning. Ja, man tänkte ju inte just begåvning. Sådär, utan Man tyckte att det var kul att Ted mm. kunde spela. Här är han lite äldre på den här bilden. Uh, han är väl... Vad kan han vara? Elva. Elva år, ja, just mm. det. Ungefär. Men det var en idrottsfamilj också. Det som man kanske inte direkt kommer ihåg det var var att han dessutom var en idrottskille. Mm. Han var en riktig djävul på tennis. Ja, ja. Han var rankad tvåa i Sverige efter Björn Borg. Ja. Som, som vi, vi har ju en bild på de båda två. här. Ja. Men det var ju också speciellt med honom, ju Han förlorade vid något tillfälle, och då bara lade han av. Nej, 11, jag, alltså. jag kan inte kalla det liksom, utan så. här var det. Ted ville bli lika bra som Björn. Uh -huh. Och därför ville han byta klubb till Salk, uh -huh. som var Björns uh, tennisklubb. Uh, uh -huh. Ted uh, var medlem av TSK, som är en Stockholmsklubb. Uh -huh. Och det fanns en gentleman agreement mellan klubbarna att man inte skulle ta varandras uh, uh -huh. begåvningar. begåvningar. Och därför så fick inte Ted gå över till Salk. Och Då sa Ted helt enkelt då skiter jag i tennisen. Mm. och jobba bara med musiken. Mm. Och så så blev drastiskt det. blev det. Ja. Och så ägnade han sig åt det. Och Det är tur mm. för oss andra som har fått njuta av de här, den här musiken. kan man ju säga. För Han var ju en artist som är svårt att, att jämföra med någon annan. Vad skulle du säga var hans storhet? Vi har ju gått igenom här och sett här på upprid. Han mm. har ju så många bra låtar. Eh, ja, musikalitet ligger väl mycket bakom det hela. Va? Med, med en slags... Eh, Sökande. Mm. Han gav aldrig upp. Alltså en låt kom ju inte bara rakt upp och ner. utan Han fick en idé, mm. och sedan så jobbade han igenom den. Och det kunde vara liksom tre toner bara som mm. kunde bli liksom fyra eller bytas. Alltså mm. Han var oerhört noggrann. Mm. Eh, och han släppte inte igenom någonting som han liksom trodde på själv. Då, mm. och då kunde han liksom ropa ner mig och liksom få mig att lyssna. Mm. Och, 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 och. dina texter är, Det finns ett stråk av melankoli ja, i dina texter. Han ville att ska skulle vara glada. texter. Ja, han sa så här liksom, om, jag, om jag frågade Ted vad låten skulle handla om, så hade han bara ett enda svar. Mm. och det var Kärlek. Mm. Därför att han menade det som så att det fanns mycket liksom olycka och problem i, i världen och vi ska inte liksom öka på den bördan, mm. utan vi ska göra så att livet blir gladare. Mm. Så att han vill ville hela både sig själv och den som lyssnade, va, utan mm. att skapa konflikter. Fast det är ändå så att är eh, Du har aldrig trott på tårar, men så finns det ändå, kom, smyger det sig in i dina texter. Att det finns ett stråk av melankoli där också? Ja, det är klart. Har man någon gång varit kär och den kärleken tar slut utan mm. man själv vill det, så är det klart att man blir ledsen. Mm. Och just Jag vill ha egen är en av två låtar som jag, jag gjorde. Mm. Och som Ted tog över och gjorde om till det bättre med själva originalet. Det var du som skrev musiken till ja, den? Ja, precis. Mm. Sen, sen efter det, och det är på första skivan, sen mm. så tog ju Ted över helt och hållet. Du, du är blygsam tycker jag med din egen del i det här och du lyfter gärna honom. Men va, va, hur såg er relation ut? Eh, ja, relationen var ju det att jag hade väldigt stor respekt för Ted. Och jag visste liksom när, hur jag kunde få honom med mig och hur jag kunde få honom mot mig. Mm. Och det var inget du att få emot mig, för man förlorade, så att säga. Eh, utan, och jag älskade det han gjorde. och du Han att honom att han skulle väldigt vara. Mycket, ja, det. alltså herregud. Det, det är nästan ett problem med mig idag också, att jag vill liksom ha ett kärlek för mig själv. Ja, du tycker att det är för många som gör anspråk mm. på honom. Ja, är det, så? ja det, det är plågsamt faktiskt. Ja, hur ser det ut? <laughs> ja, jag vet inte. Det ser ut som jag. Han är din bror. Ja, han är mm. min bror på något sätt. Jag, jag, jag... Du vill inte dela honom med så många. Nej, men vill inte det. Jag har mm. problem med det. Mm. Ändå sitter du här och pratar om honom. Ja, det, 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 det är ju teddy värde. Jag har berättat att han hade det. Han hade inte bara mig om man ser så. Han, du är tvungen han, att dela honom han, han, Ja, honom. Han hade väldigt många vänner när han var frisk, vilket mm. byttes till motsatsen. Sedan när han blev sjuk. Mm. Men... Men när han mådde som bäst och ni, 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 han stod på toppen av sin karriär... Uppskattade han det? då? För Man får ändå en känsla av att han, det fanns en ödslighet i honom. Ändå. Uh, ja, det... Han var känslosam. Mm. Kan, och, och, musiken kom liksom i... i en i ett sammanhang när han var kär eller att han var ledsen. Så att Det fanns ju alltid en relation till liksom musiken och hur han spelade. Starka känslor. Starka känslor mm. ja. det, är också en, det finns ju hur många historier som helst när ni går till Björn och Benny mm. som inte vet vilka ni är. Ja, eller vem ja, det, är. Det, det, är det är så, så rolig. Ja, egentligen började ett år tidigare. Vi hade skickat in en låt eller två, till ett bolag som heter Sweden Music. Mm. Och Vi hade fått tillbaka ett tillbaka brev från en person som hette Stikkan Andersson. Mm. Som sa helt enkelt i brevet att det här var bra, men kom tillbaka när ni skrivit eh, mera och på svenska. Eh, och, och det här tog ett år, och vi, jobbade, vi tog det där liksom på, på allvar. Någon tyckte i alla fall att det var tillräckligt bra för att, de tyckte att vi skulle liksom, försöka mer. Mm. Och vi skickade in och låt till Slagfestivalen redan då, innan och vi blev refuserade, va? men då hade någonstans det börjat ändå. Men vi hade tillräckligt många låtar, medan jag gick på KTH, jag hade mitt exjobb där och Ted kom upp till mig på KTH, så hade vi, han tagit med sig våra band, eh, våra tejper, med den musik vi hade, och så kom han upp till mig och sa vi måste gå väg någonstans mm. Och då låg det en telefonkatalog där på ritsalen på arkitekturskolan där jag utbildade mig till arkitekt. Och vi hämtade telefonkatalogen och så under musikförlag i vi fingret och så stod det, lite, oj, Sweeney Music, var det inte de som skickade det där brevet? Mm. Ja, så och så tittade det. vi på det och såg att det ligger det nära, det ligger på andra humlegården bara. Mm. Och då gick vi dit. Och då är då den här anekdoten då, som faktiskt i sand då. Att Vi hade tejp i handen och vi hade bestämt oss och vi ringde på Jungfrugatan 18. och den här Dörren öppnades upp väldigt försiktigt. Och Vi sa lite också försiktigt här har vi en tejp som vi skulle tycka att ni skulle kunna lyssna på. Varav var fortfarande var stängd med en fot emellan. Liksom och sa mer eller mindre ja Om vi vill lyssna då då går vi härifrån till ett annat grammofonbolag. Mm. Och då öppnades dörren lite tydligare och där stod Ben Andersson. Och Jag tar väl då. Ja, men han visste ju inte vad han fick. Nej, det visste han inte och vi ska prata mer om det. Vi ska också prata om det du också har skrivit om när en familjemedlem, nämligen Ted, drabbas av en psykisk sjukdom. Och skammen kring det, lyssna alldeles strax.